Nästa stopp, Lycksele. Lycksele nästa. So call them out from their empty hive. Some might find them reckless. A glass of water for everyone. For every daughter from every son. The porcelain love makes a final run. Away from. Så där. Ja. Inte för att skryta, men det här blev jävligt gott. Så. Ta nu. Jag pratade med Jessica Lindströms mamma. Jessica, hon studerar till jurist i Uppsala. Ja. Det går tydligen jättebra för henne. Jaha. Kul. Mm. Berätta något om vad Emily gjorde. Emily? Jo, Emily. Som Jessicas syrra som gick i min klass. Ja. Mm. Och kan jag få lite sallad. Det var någonting med musik, tror jag. Okej. Okay. Mm. Ja, i alla fall så frågade ju hon om dig då, deras mamma. Ja, vad du gjorde nu för tiden och sådär. Okej. Okay. Mm. Ja, då berättade jag att du ville skriva och så. Och då frågade hon om det inte var svårt att få jobb inom det. Ja, då sa jag att det är det han vill hålla på med, så då måste han ju få göra det. Jo. Precis. Nå, no, vad gott. Ja, men skål. Välkommen hem. Tack. Anders! Hej. Anders! Tjena. Tjena.
Jag har bakat kakor. Kärleksmums. Anders favorit. Ja, jag fick receptet av Anders mamma. Och hon sa att han alltid älskade dem när han var liten. Så då tänkte jag att de ska jag minsann baka till honom. Kom in. Så Johan, hur går det med allt? Jo då, det känns rätt bra nu. Jag har lite idéer till en bok. Jaha. En bok? Gud vad kul för dig. Ja, det är ju ett osäkert yrke. Jo. Det är inte direkt som att jobba på macken precis. Nej, precis. Ta en kaka, varsågod. Tack. Så. Varma, goda. Men det går alltså bra och vad kul! Ja, du vet Anders, han ska bli ansvarig för alla inköpen på macken. Jaha, kul. Men hur går det med polisskolan då? Jo, du förstår, vi bestämde att det inte är så bra att Anders söker just nu. Nej. Nu när det går så bra på macken. Smakar det bra? Ja. Så, kommer du på fest imorgon? Nej, jag vet inte. Jag... Kommer någon man känner? Men... I den här stan? Ja, du känner den. Han tog in alla. Men kommer någon jag vill träffa? Ja, det ska man kunna säga. Okej. Vem? Frida Eklund. Frida. Stör inte, geni arbetar. Emily. Så, vad... Vad gör nu? Kom igen, Johan. Någonting bättre kan du fråga mig. Jag vet. Hatar den här frågan också. Men det verkar vara frågan som dominerar hemvända helgen. Ja, men det är så konstigt. Man tillbringar en hel uppväxt med människor. Och sen har de ändå inget bättre att fråga än vad man gör nu. Jag pluggar musik i Stockholm. Du är väl också där? Jo. Jag är där. Ja, just det. Du spelade ju fiol när vi var små. Mm. Precis. Tönt Emily med fula glasögon och fiol. Nej, jag antar att ingen av oss är som den vi var förut. Jag vet inte. Du verkar fortfarande vara en tyst loser. Oh. Tackar. Det värmer. Jag läste det där du fick publicerat i Dagbladet. Det var jättebra. Du verkar verkligen passa för att skriva krönikor. Tack. Ja, fast det är väl inte riktigt det jag... vill hålla på med sådär. Föredrar skönlitterärt skrivande, men man måste ju börja någonstans. Mm, sant. Så... tänker du gå ut imorgon kväll? Ja, oh, gud! Det finns väl ingen anledning egentligen. Det är ingen jag hoppas att jag ska träffa på. Jag ska ju vara där. Ja. Och? Ja, och jag tänkte spara dig en dans kanske. Men tackar, du är för generös. Tack. Jag måste gå, jag ska fika med min morsa, men kul att se dig. Verkligen, detsamma. Mm.
Och du? Jag sparar dig en dag. Fan, jag är klämd. Vad hänger du med fingerjocken nu? Johan! Hej! Välkommen! Hur är det? Åh, varsågod och sitt. Åh, en sak till. Använd underlägg på bordet. Fäll i ringen när du varit på toa. Om man vill hitta från vårt sovrum. Men framförallt, ha kul! Hej Johan. Frida! Fan, det var länge sedan. Vad snyggt du har blivit, Johan. Tack. Så, vad gör du nu för tiden? Jo, jag skriver lite grann. Ja. Och så? Just det. Ja. Det här är jag. Vad skriver du? Det är lite olika. Jag har fått en del krönikor publicerade och så. Men det är väl inte riktigt det jag vill hålla på med, utan det är mer typ böcker, skönlitteratur. Mm. Kul. Däcker det eller? Nej. Taxinör! Där är Hanna! Minns du henne? Jag ska bara springa iväg och säga hej. Tjena Johan. Hur går det med Frida? Går väl bra? Ja. Men ska du ligga med henne? Nej, jag vet inte riktigt. Varför vet du inte? För jag bjöd ju hem henne för det. Jag tänker lite på Emily. Vet du, hon som gick vår klass. Emily? Men, vad fan ska hon göra för dig? Alltså, Frida jävla Eklund, du för fan varenda jävla killes fantasi. Alltså, om jag inte... Helvete! Trubbel i paradiset. Verkar det inte bättre? Du har bestämt skyldig med en dans. Ja, jag var bestämt det. Johan, Emily, tjena fan. Vad är ni två nu för tid? Först så plugga på rockfolkhögskola. Men jag vill liksom inte prata om det så mycket. Skryta nu vet. Men ändå, rockskola. Ja, det är ju jävligt rock att gå på skola. Ja. Johan, vad gör du då? Jag skriver lite grann. Skönlitterärt. Jaha, författare. Jävligt svårt att få jobb som det är nu för tiden. Jo, det är inte samma efterfrågan på det som på rockare. Nej, men Emily. Ska vi gå och dansa? Jag har precis lovat Johan en dans. Men kom igen Johan, stöt här med den där. Nu är det fest! Thank you.
jag gör, alltså jag... Skulle jag stanna kvar med Emily? Alltså, vad fan är grejen med Emily? Vad fan, är du störd eller? Alltså, att jämföra Frida med Emily är fan som att jämföra guld med gråsten. Alltså, fan, du har velat ha Frida sedan du var 13 år. Du är fan inte 13 år längre, du kanske inte har märkt det. Dags att ta lite jävla beslut i livet och inte bara hänga kvar i lyxen och vänta på pensionen. Vad snackar du om? Varför? Jag har ett bra liv här! Liv? Seriöst, det enda liv du har här, det är vad fan Mamma Mia ger dig. Vi ska gå hem och knulla. Här. Den är säkert rätt storlek. Hej. Hej. Ja, var har du Frida då? Var du, John? Grejen är med Frida. Hon var den snygga tjejen i sexan, du vet. Och det här var min chans, liksom. Jag tror inte att jag vet. Jag var ju för fan tönt Emily, men jag är ju inte tönt Emily längre. Jag är något annat nu. Jo, du... Du är allt jag någonsin trodde att det skulle bli. Och mer. Men du då? Ja, jag vet inte. Jo, det är väl. Jo, men... Det är inte så lätt. Johan, jag vet allt det där. Men jag... Jag fattar ändå inte. Du hade ju inte ens hälften av det helvete som jag hade det. Men jag kommer ändå inte tillbaka hit och vill knulla hockey-Micke bara för att jag har chansen. Du ska veta att om valet står mellan att ha dig i mitt liv som vän eller inte alls, så har jag dig som vän. Men fast jag önskar att du skulle kunna vara mer.
jag är ledsen att det blev så här. Jag med. Ja, Micke, han var inte här ikväll. Jag vet inte. Jag hade kanske gjort precis som du om jag hade haft chansen. Tror du? Nej. Jag vet inte. Kanske. Men du? Jag sparar en dans till dig i Stockholm.